Nu såg vi precis. Tror jag att ni såg hur valpskott försvann. Tänkte jag skulle visa lite de här rails då. Så här är ju receptet för vanlig vägbana. Oj, 16 fick man. Jag pratade om 4 förut. 16 stycken för en. Det är alltså 6 stycken iron och en stick. Men nu lägger vi guld istället. Det här är ju jättebra om de, jag har ju aldrig provat dem här. Jag tänkte jag skulle prova nu bara. Det är extremt bra känner jag, för att 6 stycken fick man. Okej. För att guld, i mina ögon i alla fall, så har guld varit helt värdelöst fram till nu. Det enda man har kunnat gjort är typ en klocka som har varit bra om man har varit nere i en grotta, så kan man se när det blir dag. I övrigt så tycker jag guld är helt värdelöst material. Men nu börjar det bli bra, känner jag. Så där gör man en minecart. Så där. Då har vi ju, kan jag 16 spår till här. Jag har ju, så jag kan göra massor, men det är mest för demonstration och testa. Så får vi se hur de där fungerar. Jag vet ju inte det. Men jag kan slänga in, koka på lite mer här. Så. Bäst vi stänger. Så tar in en ko. Så. Här ska vi bygga berg- och dalbanan. Byggen här borta någonstans. Tydligen så de här som är powered, de guld, de finns det inte svängar för ännu, så att för att det inte ska bli fult så sätter jag dem på raksträckan. Ska vi se då. Vart kan det passa? Jag vill ju ha en liten typ uppförsbacke som den här får driva upp den för. Här kanske, mot den här kullen här. Så. Ja, prova det. Så ska vi se. Lägga ner de här där. Ta ner den där. Så. Om man då sätter en. Ja, inte vet jag. Herregud. Man sätter den där. Men sen skulle jag sätta en sån där. Jaha, det fanns inte såna heller. Tok. Då sätter vi den så. Så där ska vi. Nej, det ska ju gå ihop. Vad har hänt med tracks? Nej, då börjar vi så här istället. Sätter en där. Sen sätter jag en sån. Nu svänger det sig ner. Så där. Sen sätter vi en sån. Sen en sån. Hur har jag? Så. Nej, det funkar inte att svänga längre. Bugg. Alltså, vad tokigt. Det här har ju funkat förut, så har det slutat funka. Det var synd. Nu. Och så här då. Nu vart det. Mäh. Fult att det inte vart här. Så. Ska vi se då. Där. Jaha. Nähä. Nej men, den stannar ju. Måste det vara typ en knapp så att den är påslagen? Är det en broms annars? Ja, som sagt, jag har ingen aning om hur det funkar. Testa det. Men den ser ju av ut för att vara redstone. Jag vet ju inte. Och inte har jag någon. Här får vi sticka iväg och hämta något verktyg för att. Vad kan man ha? Man kan ha redstone torch. Och sen kan man ha en lever, kan det vara, för att slå på den liksom. För att testa att göra lite olika grejer och ta med oss. Ta med oss vår lilla verktygslåda. Saker. Oli.
Eldoggy. Så. Ska vi se. Redstone hade jag. Det kunde jag gjort torch på redan på plats. Smart skaft. Men lite sån där behöver vi då. Och så gör man livern. Och så gör man torchen. Ja, men då börjar vi så. Det är nog det jag tror att jag behöver. Börjar bli kväll nu. Får vi sova. Snabbis. Ja, men det är ju kväll. Kom igen då. Jag tycker det blir skymning fort. Men kväll. Kanske ska tjuvsova lite i valpsäng. Upp och ner. Så det luktar illa på kudden. This bed is occupied. Oh, är det valpsäng? Så. Nu drar vi och testar. Ska vi se om det funkar som jag tror då. Jag måste dra ström till den vägbanan eller den rälsdelen som är här. Kraftdriven. Svårt att översätta. Powered. Det låter så bra. Kraftdriven. Räls. Det är så långt och krångligt. Men så får det nog heta. From now on. Kraftdriven. Har du något bättre förslag? Kommentera. Så där. Då ska vi prova. Om jag sätter en sån här tar vi till att börja med. Så. Man måste sätta en sån där. Ja, ah, titta. Bra. Då gör vi så på alla. 4, 3 till. 1, 2, 3. Så. Ska vi se om det blir en sorts evighetsmaskin det här. Så, nu lyser alla. Och det kunde man ju förstås ha räknat ut själv. Så det ska vara. Åh, kom igen då. Ja, titta. Ja. Vad bra. Det här har man ju väntat efter. Alltså. Det är ju en alldeles utmärkt grej. Oj, oj, oj. Så. Skitbra. Kan vi locka in en gris i? Nej. Då är ju bara frågan hur mycket orkar en sån här kraftgrej putta på? Det kan vi väl kolla lite snabbt. Men nu har du förstått konceptet. Guld och lite redstone. Så, och så måste det då vara någon sorts eldragning till så att den får ström. Hacka bort allihop här så ska vi bygga något. Test. En testrigg till. Man fick få 16 när man gör av järn och man får 6 stycken när man gör powered. Och det är guld man använder. Det är ganska ovanligt även om det är som jag sa förut tycker jag i alla fall ett ganska tråkigt material. Att det har inte gått att gjort så mycket. Så. Då ska vi prova något stup här. Någon vägg. Ja, det var det som funkade dåligt också, ja, just det. Men här ser det ut då. Så, men då skulle jag sätta en sån där. Så tänder vi på den där. Jag kan sätta ett par stycken. Ja, ska se. En till. Och sen ett dirt. Så. Jag har en massa får när man ska prova sånt här. Så där ska vi se. Jag är mycket fundersam på det där. Varför den stannar jag här. Jag ska ju liksom kunna åka upp här. Så. Eller har de gjort om någonting? Så ska det bli. Konstigt att det inte blev det.
Har jag hört den powerad åt fel håll. Mm, där orkar den ju. Så. Ska vi se om den orkar en till då. Tror ni att den orkar upp för det där? Med en. Jag vet inte. I så fall är den ju väldigt stark, om man går att säga. Nej. Dit. Två. Orkar den typ två stycken. En. Typ upp här. Som vi hugger här. Så. Sätt den där. Så. Ska en sån där och en sån där. Det där, nu måste den orka. Måste, men jag tror det. Kommer förstås att få, oh då, titta, jag fick den en skjuts till. Perfekt. Ja, sätt den. Men det verkar ju som att den orkar två. Utan problem i alla fall. Tjong. Skjutsa på lite extra fart här. Så. Sådär. Nu kommer detta slut. Men det står ju en arbetsbänk där, så jag kan göra gäng till. Ibland är det bra med lite random grejer så här ståendes. Även om det inte är sanslöst likt mig och Valpo att göra det. Så. Man kanske ska göra åt båda hållen här. Vi ska se om jag tar bort den. Jag menar med båda hållen var att den ska vara ström. Kunna drivas. Nej, fel. Fackla. Så. Tong. Ja, frågan är, borde behövas en... Ah, sätter den här, herregud. Vi värsta farten neråt. Men vad gör jag väl det? Så då. Ska vi bara bygga ihop hela alltihopet. Så. That's my bana. Ska vi se om den funkar. Inte världens snyggaste, men den ska inte vara det. Den ska vara funktionibel. Och putte på det. Så ja. Åh, det här är ju bästa som de kunde ha hittat på. Alltså. Oj, vad hände? Det var ingen sväng där. Mm. Gör vi igen då. En dirt. Så. Och sen en så. Nu vart det sväng. Oj. Så, höpp. Kör vi.
neråt går, har alltid gått. Nu blir det extra påskjuts av el. Ja. Kanon. Ja, det här var bra. Det här gillar jag skarpt. Nu ska jag börja samla guld så vi kan göra riktiga minecartsbanor. Det här var bra. Ska vi bara få ett får och hoppa in i den där. För den brukar vara så där lite avstannande när den är tom. Men djur brukar verkligen ha en förkärlek till att hoppa in i kartarna. Det kan inte vara något stort problem. Sätter ut massa ljus här så kommer det ju komma. Garanterat. En massa djur. Försöka mota den där. Hör du? Pumpa på någon annan. Hoppa igen. Kom då, fåring. Fåring. Ska vi se om den går åt båda håll. Nu puttar ner den här. Om du får. Ska vi se om den orkar upp. Jag tror ju inte det. Jo, titta. Oj. Yes. Banne mig. Det är inga problem. Ja, nu har ni sett Powered Train som jag tjatade. Tog några avsnitt och hittade all guld och sådär. Ska be mig in till huset. Men det var bra notch. Den där gillar jag verkligen. Sikta lite över när jag skjuter pilbåge. För de dalar, de pilar. Nå. Pilar man inte träffade mest. Oh, no scope. Ja, jag är ledsen. Jag spelar inte CS. Jag har bara hört massa uttryck. Det var värsta stället. Usch. Springer vi och gömmer oss. Ja, men det var ju kul att se. Tjat, försöka hålla intresset och pratet öppet ända tills jag kommer in i stugan så att jag kan avsluta det här avsnittet. Det var trevligt. Guld och redstone gör man alltså kraft förstärkta spår så att minecartarna går av sig själv. Det var nice. Tack för den här svängen. Vi ses i nästa avsnitt. Shabalubu!